Det finns ju såklart otroligt många frågor som dyker upp när man diskuterar testamente, hur man ska tänka. Men om vi tar det från början. Mm. Och vad är egentligen ett testamente? Det är en bra, ett bra ställe att börja på. Ja, kan vi precis. Ett testamente är en juridisk handling. Det ska ha vissa formkrav. som vi kommer in på. Och syftet med ett testamente är att bestämma hur jag ska dela upp det jag lämnar efter mig. Vi brukar kalla det för arven, är kvarlåtenskapligt och ålderdomligt. Alla tillgångar jag har minus mina skulder, då. vem ska få det? Mm. Och då blir det en svartlat naturligtvis fråga, vem är det som får det? Då <laughs> ser man inte skriva ett testamente. Arvsordningen, hur ser den ut egentligen? Exakt, Det är ju en vetenskap för sig. Men om vi ska förenkla den lite grann så brukar man säga att de första som ärver är barn eller bröstarvingar då, som man säger. Och är man gift och barnen är gemensamma, då ärver den respektive i första hand och sen får barnet sitt då när båda har gått bort. Mm. Och så ser det ut utan testamenten. Har man barn tidigare relationer, så kallade särkullbarn, då ärver dem ändå i första hand. Så att då ärver inte den respektive först, utan då är, har barnen rätt till sitt och sen får den respektive eventuellt resten. Mm. Hur måste man följa den här arvsordningen? Eller kan man i sitt eh, testamente faktiskt, eh, jag vill ha annat? Mm. Man har lite spelrum kan man säga. Har man mm. barn igen så är man låst eh, på så sätt att eh, barnen har alltid rätt till halva sitt arv. Vilket kallas för laglotten. Eh, så att det kan man inte röra. Men i övrigt så kan man då styra den andra halvan till vem man vill. Just. Och ja. då kanske man undrar också om jag inte har barn, vad händer då? Och då Precis. är det ju föräldrar ja. i första hand och syskon i andra hand som ärver. Många tror ju att sambor ärver varandra, men det gör de inte. Utan där är det barnen rakt av i första hand och finns inte barn som föräldrar och syskon. Just det. Nej, det det kan ju såklart vara en, en, en kanske ganska naturlig tanke. Man har levt tillsammans i eh, ja, oändligt många år, eh, men man inte är gift. Och att man då kan, det kan kännas naturligt kanske att man faktiskt ska ärva varandra. Mm. Men då är det testamentet som, ja. som behöver finnas där nu får vi ju inte säga det till sambor som har gemensamma barn, att gå Men egentligen skulle man vilja det. Det är ju naturligtvis ett val. Men fortfarande, ja. För det är ju det bästa man kan göra arvsmässigt om man vill närma varandra. Ja. Och om man bor tillsammans, det här med orubbat bo. Ja. Är, är det en hel del som jag vet undrar över och hur man hur, vad menas det med och, och hur kan man hantera det i sitt testament? Mm. Det här är så spännande, för det finns ju massa juridiska termer när det gäller testamenten. Men är det någonting som har fastnat så är det just orubbat bo. Mm. Det är bland det första man hör när man har rådgivningar att jag vill sitta i orubbat bo, eller jag vill att mitt fru ska sitta i orubbat bo. <laughs> ja. Och det tråkiga i det hela är att den här termen finns inte längre. <laughs> så det är en av få juridiska termer som faktiskt inte gäller längre. Eh, utan de enda som har orubbat bo eller så nära oro att få vad den kommer, det är ju gifta som har mm. ensamma barn. För där får ju inte barnen ut någonting på en gång, utan de får vänta. Mm. Men de, man kan ändå fortfarande inte styra och ställa som man vill med sitt bo där, utan en del är ju fortfarande låst till barnen den dagen mm. de båda har gått bort. Men fortfarande, ja. det är de enda idag som har det skyddet. Alla andra måste hitta andra lösningar. Och ja. den vanligaste lösningen är ju då att skriva ett testament. Just det. Så att ähm, ska vi då försöka sätta något kryss över orubbat Helst, bo? Helst skulle jag gärna se att vi gjorde det. <laughs> Även har förstått att det har blivit någon slags symbol för trygghet för människor. Men ja. gärna att vi kan, vi kan prata om arvsrätt istället. För det, det är ju det det handlar om. Ja. Att man ger någon annan arvsrätt då i den mån man kan. Just det. Ja, eh, nej, men, eh, vi kommer ju beröra flera olika anledningar eh, idag varför, varför man ska upprätta testamentet. Ja. Eh, men om vi då eh, liksom, vi kollar in lite på de vanligaste fallgroparna mm. när det kommer till just testamentet. och kanske även hur man, hur man tänker. Ja. Ja, man Absolut. tänker orubbat bo, men Exakt. uppenbarligen så men kanske får... det är en av de fallgroparna. Precis, men... det är en av dem kan man ju säga. Annars så är det ju att slarva med formkraven. Och vi kan ju ta formkraven lite kort då. Ett testamentet ska vara skriftligt. Det ska vara daterat och undertecknat av den som skriver testamentet. Sen mm. ska två personer vara med när man skriver på som vittnen. Och de här personerna, de får inte vara en respektive, så det får inte vara en man, eller sambo. Det Nej. får heller inte vara eh, någon form av arvingar eller någon då som man tar upp i testamentet. Utan det ska vara någon utomstående. Då får de får vara det. gifta eller sambo med varandra, men då får inte vara gifta i sambo med mig som skriver. Då. Och eh, jag kan ju förstå att eh, i, i vissa situationer så, ja, hur ska jag hitta någon som kan bevittna min signering? De flesta tar ju vänner eller grannar eller arbetskamrater. Känns det lite jobbigt, då finns det något som kallas för notarius publicus då, som man kan gå till. Det är inte helt enkelt heller. Jag brukar säga att det allra bästa är egentligen att, att försöka hitta någon i sin krets som kan hjälpa till med det här. Kanske till mm. och med att man skriver testamenten tillsammans då och hjälper varandra. Mm. <laughs> lite så. Behöver de, de som ska signera eller de som ska då bevittna den här signeringen mm. eh, Behöver de se någonting i testamentet eller kan jag nej. fortfarande hålla det helt eh, ja. privat? De behöver veta att du är ur, mm. så att om de inte känner dig så behöver de se legitimation. Sen så behöver de veta att det är testamentet. men de behöver inte veta vad som står i testamentet. Nej, nej men det kan ju vara en, en trygghet för man mm. kanske inte vill dela det som eh, ja, man uttrycker i sitt, nej, i sitt testament. Jag la själv ett papper över när jag hade vittnen och det går ju alldeles utmärkt. Ja. ja men det är ju... Har vi några mer fallgropar? Som... Ja, eh, så formkraven är ju en sån sak som är väldigt vanlig. Sen eh, är det en lite spännande sak med testamenten, att eh, även om formkraven inte stämmer eller någonting i galet. säger till exempel att jag skriver, även om jag har barn, att, en barn sedan tidigare, då att allt ska gå till min man. Då kan ju barnen känna att ja, men det här är fel, det här testamentet gäller inte. Men det gör det. Mm. Så att det man måste göra med ett att även om det är fel så måste man bestrida det som det är så vackert heter. Och det gör man då när personen har gått bort. Och när man sitter där i bouppteckning och hela den här karusellen som är efter när någon har gått bort. Men man kan alltså inte göra någonting. Så får jag veta att någon förälder eller någon har skrivit ett testament och det är fel. Mm. Då kan jag inte göra så mycket åt det förrän personen har gått bort. Ah, okej. Okay. Mm. Så det är det och sen att man då tar reda på vad som gäller, alltså att man, vad man kan styra över och inte styra över ändå. Då underlättar man ju och då minskar man ju risken för att det blir sådana här konflikter i mm. slutändan. Så äh, återigen, vi har, vi har diskuterat eller vi har nämnt det lite tidigare att ni har både möjlighet såklart att kontakta oss på Lauli och boka upp ett, ett möte, men ställ också era frågor nu under tiden som ni lyssnar på det här. Okay. Vi, när vi också hinner lite på fallgropar så det här webbinariet idag är ju verkligen riktat för att kunna stötta forskning mm. i, även i sitt testamente. Okay. Eh, har vi några fallgropar eller kanske tips eh, och, till de som tittar idag? Hur ska man tänka när det kommer till en gåva till en organisation i mm. sitt testamente? Har vi även några fallgropar där som vi <laughs> kanske kan jo. beröra? Jag tror den absolut viktigaste fallgropen som en del gör och som jag själv har avstyrt några stycken är att om jag tänker mig att jag ska ge ett hus eller värdepapper eller Sånt som genererar skatt när man säljer. Så mm. skriv inte att det ska säljas först, skatten ska betalas, sen ska resten gå till organisationen. För organisationer är skattebefriade. Så om man istället skriver att huset ska gå direkt till organisationen, sen ska de sälja. Eller värdepapperna. Då blir det ju mer pengar till organisationen. Ja, det kan ju bli jättemycket Oja. mer pengar. Det kan det, så att det är jätteviktigt. Ska man komma ihåg någon fallgrop och undvika så är det den skulle jag säga. Mm. Sen kan det också vara bra att veta att det är en skillnad mellan att skänka en sak eller en summa pengar och en andel av dödsboet. På så sätt att eh, saken kallas för ett legat. Det är en specifik pryl egentligen. Mm. Och den får organisationen på en gång. Så att då behöver man inte vänta tills arvsskiftet och avtal och sånt där är klart med arvingarna. Utan då får organisationen sitt och sen är det klart. Så på så sätt så är det snabbt och smidigt. Ger man en, en procentsats då får dödsboet igen mer inflytande. Eller förlåt, organisationen får mer inflytande i dödsboet. Mm. Så att då ska de vara med på de här mötena kring bouppteckningen och vara med och tycka och tänka om själva arvsskiftet sen och så. Så att det, det, det blir en längre process, men det ger också organisationen mer inflytande. Så där skulle jag, om man Tveka mellan de här två. Ska jag skänka en summa pengar? Ska jag skänka mitt hus? Ska jag skänka en andel? Då kan det vara bra att resonera lite med organisationen om det här. Vad de helst ser och vad som är bra. Just det. Och sen sist men mm. inte minst också. Att man är medveten om att alltså, alla gåvor är ju välkomna. Så alla, allting gör skillnad. Men mm. vill man verkligen göra skillnad kanske man ska tänka till om man nu tänker sig ett belopp. För det är ju ändå en kostnad för organisationen att kunna kräva ut det här från ett dödsbo. Just så att om jag skänker 500 kronor, då kan det tyvärr många gånger vara så att organisationen går back på det. För att det kräver så pass mycket resurser att få ut sina 500 kronor. Även om det går snabbt och smidigt. Mm. Så att man också tänker till om ja, hur mycket får jag ge och hur mycket är det värt och så vidare. Även om man, sagt, man ska ha i bakhuvudet att allt är välkommet. Men mm. kan man så är det ju bra att man ändå tänker till om det. Precis. Ja, men det är ju såklart en, en, en jätteviktig aspekt att tänka på för att det sker ju inte per automatik på något Nej. sätt utan det här testamentet... Det är någon som ska höra av sig, det är någon som ska ta emot och så vidare. Ja, precis. Eh, vad Där kändes som att vi ja. hade en hel del fallgropar eh, som, som vi lyckades beröra och hoppas att, att ni också kände det. Eh, och tidigare så, så var vi inne på att, att testamentet bör finnas i fysisk form. Mm. Eh, då kan vi också tänka... Okej, okay, har det i fysisk form, men om jag, jag vill lägga till någonting, kan jag ändra, eller gör jag till testamente då? Eller hur, det är hur ska man? Det går att ändra, absolut. Jag brukar rekommendera att man, man kan skriva tillägg då är det ju samma formkrav som själva testamentet har alltså som är vittnen och allting. Mm. Det som är viktigt då är att man också skriver vad det här tillägget ska ha för relation till huvudtestamentet. Ska det vara en komplettering eller ska det ersätta i vissa delar? Man måste vara supertydlig med det där för att annars kan man ge sig sjutton på att det blir en tvist om det. Mm. Så egentligen ja. är det allra bästa att skriva ett nytt testament om man vill ändra. Om det inte är små saker man vill ändra, för då går ju det att göra. Men annars, har man ångrat sig på någon punkt, någon annan ska erbjuda eller så, så, brukar det ofta vara enklare att göra ett, ett nytt. Sätt helt nytt, ja. särskilt med vår tjänst som vi kommer in på. Ja, men precis. Eh, eh, ja, men det, det är väl en jättebra sak att ta med sig då att har man upprättat ett testamente, det är inga problem att göra ett nytt eh, eller eventuellt eh, tillägg. Och, och där, där finns vi såklart här för er. Eh, och, och, vi kan hjälpa till med det. Så kontakta oss, så, så ordnar vi det. Eh, och då har vi testamentet i, i fysisk eh, form. Mm. Vart, eh, vart lägger man ett testamente <laughs> numera när bankerna, bank efter bank eh, stänger igen de gamla klassiska bankfacken? som tidigare har varit otroligt smidiga. Ja, en del vill ha det i sitt vapenskåp. Sådär kan jag väl säga. Det kan bli inbrott, det kan ja. fortfarande brinna. Ja. Och i värsta fall faktiskt om det finns någon illasinnad Ingen som hittar det här och inte tycker om innehållet, så ja, då kan ju saker hända där. Så att, ett säkert ställe brukar vi säga. Och våra organisationer har ju egna förvaringslösningar. Mm där det också finns möjlighet att förvara på ett tryggt och bra ställe och att det finns ett par extra ögon som vet om de att det här testamentet finns. Just det. Där är det, ju det klokaste då att kontakta organisationerna för att få mer information om det. Mm. Ja, det kan vi verkligen eh, liksom dela med oss till er som tittar på det här. Att, är det så att ni, ni vill stötta den framtida forskningen eh, i ert testamente så kan både Hjärnfonden och Cancerfonden hjälpa er med en kostnadsfri, säker förvaring utav ert testamente. Så där rekommenderar jag verkligen er att är det så att ni inkluderar den här, någon av de här organisationerna i ert testamente, kontakta dem efter och informera om det här så kommer de kunna bistå med, med med just den förvaringen till er. Uh, ja, men, uh, lite uh, tillbaka... Uh, uh, har vi, vi var lite inne om de här fallgroparna. Uh, både generellt och testamentet men också gåva. Är, jag, jag missade lite att följa upp där. Är det någonting som man INTE ska testamentera? Uh, för, för att försöka tänka på på, på den? man inte ska testamentera? Ja. Det är en väldigt bra fråga. Nej, alltså man kan ju testamentera allt egentligen. Mm. En del vill ju testamentera till sin hund. Det kan man inte. Utan det man får göra är att testamentera till någon som tar hand om hunden. Ja. Men i övrigt, och, ja, är man osäker, har man, man kan väl säga så här, har man någon specifik tillgång som är speciell mm. Då kan det vara bra att prata med organisationen och se om de har, för de ska ju ha förmågan att ta emot det här. Och det är också en sak om man känner starkt för ett specifikt syfte, ett ändamål. Mm. Då kan det också vara bra att skriva, att öppna upp för ett alternativ. För om jag till exempel skriver att det ska gå till just den här typen av forskning och så kanske inte organisationen har den här forskningen. Då Precis. kan risken vara att de inte kan ta emot det här arbetet. Oh. Och då är det bättre att skriva i första hand den här forskningen eller i andra hand liknande forskning. Just Då har man ju tagit höjd för den biten, att ändå kunna det. Eh, och precis. Ja, och, exakt, det, det skulle man väl kunna jämställa lite med att om man väljer att testamentera till en person, eh, men den dagen som man går bort så har den andra mottagaren redan gått bort. Mm. Eh, och vad händer? Vad händer då? Där blir det lite tolkningsfråga. faktiskt Om det ska gå tillbaka till de ursprungliga arvingarna eller om det blir den personens arvingar. Det beror mm. på, som vi jurister gärna säger, då, om, lite grann hur testamentet är skrivet och hur man ska tolka det. Mm. Så vill man vara helt säker så kan man ju ha en backup där också och säga i första hand det här, finns inte det så det här. Mm. finns också den möjligheten. Och då har man ju verkligen garderat så att det blir som man själv tänker. Mm. En sak är ju till exempel att om man är skild eller separerad och så testamenterar man till sina barn. Om barnen inte har egna barn och inte lever när jag går bort, då går det till barnens pappa. Ni kommer ha föräldrar och syskon. Där. Ja. Mm. Så att där kan det ju också vara bra att tänka till. Vem ska ärva? Precis som du säger Charlie, om den jag vill testamentera till inte finns längre. Nej. Det är också viktigt. det är sånt som vi kan resonera kring i rådgivningar. Som man bokar in? Precis. Ja, men den är, eh, det är en jätteviktig del att tänka på. Mm. Och verkligen... Ja, men, tänk, tänk om! Mm. Och, och kanske mer än bara att det är ett alternativ. Mm. Ja. Och vad händer om man då inte... Nu, nu ska ju alla ta tag i sitt testamente. Det är ju verkligen vår, vår uppmaning. med det här. Eh, men om man inte har ett testamente och du har ingen som kanske direkt ärver du är inte gift med någon och du har inga barn, vad händer då? Man tittar, om vi då tänker oss att vi har gått igenom hela den här... För sen kommer ju äh, föräldrar, syskon och så vidare så att det breder ut sig lite igen i det här trädet. Men om mm. det inte finns någon, då är det Allmänna arvsfonden som där. Ja, och då, då landar arvet där, och det är lite upp till dem. Ja, de, har de, här, ju, de delar ju ut till olika organisationer bland annat då, som kan ansöka hos dem. Mm. Men då styr man ju inte alls över vad Mitt arv går till, mm. utan då blir det ju till Allmänna arvsfonden att bestämma det. Precis. Och där, där äh, känns det... Otroligt tydligt för många att det är väl en av anledningarna, eller en av de starka anledningarna, att man upprättar ett testamente. Man vill själv bestämma. Precis. Vad känner jag, Så, jag för? Vad är viktigt för mig? Vilken organisation brinner jag för? Ja. Och utifrån det då skriva sitt testament. Ja, precis. Nej, men, stort eh, tack för eh, att eh, du delade med dig av den här kunskapen nu och jag hoppas att eh, Jättemånga har, har fått svar på frågor som man har, har suttit på. Men som sagt, tveka inte att skriva frågor i chatten. Vi kommer fortsätta att svara på dem under hela det här webbinariet och även efteråt. Eh, nu så har vi fått eh, lyssna lite till eh, eh, forskningscheferna på respektive organisation, de fantastiska initiativen. Vi har pratat med Helena om de vanliga frågorna. Och nu skulle jag vilja visa er hur det fungerar det när man ska upprätta sitt testamente via vårt digitala verktyg. Så att häng med mig på den här genomgången, så ska jag gå igenom steg för steg hur ni gör från de första frågorna till det faktiska testamentet är klart. Så följ med så ska ni få se. Nu ska jag visa hur ni går tillväga för att upprätta ert testamente. Ni som har varit med och tittat på det här webbinaret kommer få ett mail efteråt där vi tackar såklart för att ni har tittat på det här men också den länk som leder er till den här sidan som vi tittar på. På den här sidan så har ni möjlighet att boka ett kostnadsfritt möte med någon utav våra jurister. Och då klickar ni helt enkelt bara på knappen här, boka möte. Ni väljer en dag och en tid som passar er och lämna de uppgifter som vi efterfrågar och så kommer vi att kontakta er. Alternativt då, för er som sen är redo att upprätta sitt testamente, så väljer ni att klicka på den här knappen. Då kommer ni in i vårt frågeflöde och under tiden som ni svarar på de här frågorna så har ni möjlighet också att kontakta oss. Vi på Loli finns såklart här och hjälper er under hela den här resan. Så att här nere har ni en chattfunktion där ni bara klickar upp och skriver er fråga. Annars så tar jag här och klickar igenom de här frågorna som kommer upp. Ni ser kanske också att under tiden ni svarar på de här frågorna så det finns några såna här läs mer knappar där man kan klicka upp och få lite mer information om respektive fråga. Det här frågeflödet är också uppdelat i lite olika kapitel och här ser ni kapitel nummer ett och då visar vi också de svaren som ni har lämnat. Skulle det vara så att ni har svarat fel på någon av frågorna så går det jättebra att gå in och ändra. Här kommer vi till ett steg som jag vill belysa lite extra. Här har ni då möjlighet att inkludera en gåva till antingen både järnfonden och Cancerfonden eller någon utav dem. Och i mitt fall här så väljer jag att inkludera en gåva till både Cancerfonden och järnfonden. Här vill vi då att ni skriver i de här organisationerna. Klicka på nästa. Och även här då ser vi att vi behöver ange respektive organisationsnummer. Och Det här är väldigt viktigt så att de här gåvorna kommer till rätt organisation. Så. Här har vi då steget där jag nu har valt att jag vill inkludera en gåva till Cancerfonden och järnfonden. Och här är det då helt upp till er. Är det då hela arvet som ska gå till de här eller är det en procentuell andel av arvet, eh, en specifik sak eller en summa pengar? Nu så kommer jag välja det här alternativet. Och då 20 här så tar det helt upp till er själva att ta det här beslutet. Nu behöver jag välja då vad resterande delen utav arbetet ska gå och det väljer jag ska gå till mina, mina barn. Och som ni ser här nu så har jag då bara, jag valt att 40 ska gå till en av ison och 40 till resterande. Så att här, här kan jag inte välja mer än 40 nu. Och lägger till. Så. Och så hoppar jag vidare här. Ja. Och alla de här frågorna är såklart helt upp till var och en att besvara. så att Se inte som att mina svar som jag lämnar är något som helst måste. Utan det här är helt upp till var och en. Och jag kan också gå som tidigare, gå tillbaks och titta vad jag har lämnat för uppgifter för att sedan kunna eh, godkänna dem eller ändra. Så, då har jag svarat på de frågorna som krävs för att vi ska kunna generera det här testamentet till er. Och nu har vi kommit till ett steg där du får välja om du ska ladda ner det här testamentet som en fil för att skriva ut det tillsammans med lite instruktioner hur den här bevittningen och signeringen går till. Men ni kan också få hjälp utav oss att göra det. Vill man ha vår hjälp och få det här hemlevererat. Vi kommer säkerställa att vi skriver ut det här testamentet på riktigt arkiveringspapper och använder rätt typ av bläck så att det sitter kvar så länge det bara behövs. Vill man ha hjälpen så klickar man i hemleverans och om inte så låter man den bara vara. Vi har också diskuterat lite på det här webbinariet angående om fri förvaring och här har vi en liten text huruvida ni kan ta del utav den här fria förvaringen. Så läs igenom det som står. Annars så väljer jag här fortsätt utan. Här kommer jag till ett steg där man behöver verifiera sig med mobilt Och Det är en ren säkerhetsåtgärd ifrån vår sida så att vi kan säkerställa att den som faktiskt har svarat på de här frågorna är också den personen som, eh, som, som är den rätta personen helt enkelt. Här får vi upp en bekräftelse på det. Och nu har vi ett testamente som genereras. Här kan jag titta på mitt testamente, läsa igenom det som har skapats. Och för den delen, skulle det vara så att jag vill boka ett möte för att det har kommit upp eventuella frågor så kan jag klicka på boka mötesknappen eller så laddar jag ner testamentet för att få det utskrivet. Och som tidigare sagt, vi finns alltid med i chatten och håller det i handen genom hela resan. Så tveka inte att klicka på den. Jag hoppas att det har varit ett, en bra hjälp, den här demon. Och eh, tack så mycket. Så då fick ni se hur hela flödet går till och jag hoppas verkligen att eh, det förtydligade eh, hur ni nu ska gå tillväga. För se verkligen den här veckan som den veckan där ni tog tag i ert testamente. Jag vet att vi är superduktiga på att skjuta upp saker, men jag vädjar verkligen till dig som tittar på det här att ta tag i ert testamente. Gör det bara! För det tråkiga med den här världen är att vi vet aldrig vad som händer. Så att gör det både för dig och dina nära och kära. Ett testamente är inte bara för din skull. Utan Har du upprättat ditt testamente så kan du med hjälp av det här testamentet hindra från att de som stannar kvar efter dig att de börjar bråka eller att det blir oense över någonting som du lämnar kvar. Så ta tag i testamentet idag. Tack så jättemycket för att du har valt att lägga din tid på att titta på det här webbinariet. Jag önskar dig en fortsatt trevlig dag och en trevlig vecka.